Gud, jag koncentrerad det ser ut. Nej, jag gör något annat. Filmar du? Ja. Men hallå? Jobre. Kolla. Det här är min favoritfilm. Ska vi göra det? Ja, jag vet inte så. Ja. Ska vi inte kolla på Dirty Dancing? Ja, lägg hem den då. Jag trodde du skulle säga nej. En kille sa ju inte. Nej, du är ju mig. Då ska man inte störa. Alltså är det svensk text? Oj! Oj, vad givet det blev. Va? Vad sa du? Kolla här! Kolla vad fan är det? Och så skulle se den här sidan här nere. Kolla på den här då. Vad fan är det lite då? Jag ska se lite av det här. Jag skojar. Du lät som en näs. Ska vi se vad Sweet Up? Ja. Fått öronen. Och lyssna inte då. Jo, men så bra. Jag ska visa det. Vis vad vi ska på det. Kakaruba. Jag? Ja, det var så. Jag tror inte man kommer se någonting. Jag tror att det kommer gissa. Ja, det är sanna. Ingen målar den på stolen mot Men vilken buss ska vi ta imorgon då? Vi måste ta en 10-buss ju. Ja, när ska du hemma? Nu för att det stänger vid 4. Ja, men då tar vi 10. Då kan vi sova länge. Nej, okej, men vi tar en 10-buss då. Vi kan ju vara vakna jättelänge. Så vi slipper gå och lägga oss, eller? Ja! Alltså, jag skojar det. Ja. Ja.